Idag så låter jag vikterna vila från mina muskler och istället så kör vi en Q&A. Jag har fått in frågorna på Instagram, så vill du vara med och skicka in frågor till nästa avsnitt så är det bara att gå in och följa mig där och hänga med på mina stories. Så jag lägger ut där Q&A, YouTube, och så är det bara att skicka in frågorna så kör vi. Jag ska inte dra ut på det alls utan vi börjar direkt. Tre övningar för var. Armar, bröst, axlar, rygg, ben, inkluderat rumpa. Okej. Vilka 15 övningar hade du valt? Okej. Armar. Bicep curls med hantlar. Tricep pushdown med rep. Och en smal bänkpress. Bröst. Lätt incline hantelpress. Smith-maskin incline press. Och någon typ av decline-maskin. Axlar. Hyllpress. Sidlyft med hantlar. Och en sidlyft med hantelvariant där jag ligger mitt emellan mittenhuvudet och rear delt axeln. Så man får med båda två. Sådana så här framåtlutad variant. Ben. Jag tänker inte inkludera rumpa nödvändigtvis för att jag tycker att rumpan är fin som den är. Jag älskar min rumpa som den är. Jag hade kört en benpress. En knäböj. Och en hamstring curl. Så hade jag kört. Där har du det. Vad är dina planer karriärmässigt? Att bli influencer? Yes sir, så vi har influencer och sen så är det entreprenör. Jag behöver komma lite längre med influencerbiten innan jag kör entreprenör. Självklart så tar det lite grann emot i mig att säga att jag ska bli influencer. För det låter som att man försöker sätta sig på sin höga häst. Men egentligen vad det innebär för min del är det bara att jag lever mitt absolut bästa liv så som jag vill leva mitt liv. Och jag visar upp det för alla så att alla får ta del av det. Jag menar inte att jag ska vara någon typ av helgon eller över någon annan. Utan bara att jag lever mitt bästa liv och delar med mig av det till alla. Och entreprenörsbiten kommer jag lägga in senare när jag kommit lite längre med influencerplattformen. När började du med PEDs? Så jag hade tränat i 4 år när jag började ta testosteron första gången. Innan dess så måste jag erkänna, även fast jag skäms lite grann. Men jag hade pillat på lite SARMs innan. Vilket jag ångrar. Alltså. Det finns ingenting. Alltså. Testosteron är hälsosammare och ger bättre resultat än SARMs. Så jag ångrar tiden som jag använde SARMs. Och jag vill även säga att många vill använda SARMs för att de vill slippa stoppa in en nål i en muskel. Vilket jag tycker är trams. För att det ska vara en tröskel till att börja. Det är ingen liten grej. Att börja dopa sig är ingen liten grej. Så ska man börja göra det så ska det finnas en tröskel där. Och någon säger till mig, ja jag är nålrädd. Ja, vem fan är inte nålrädd första gången? Vem fan är inte nålrädd? Alla är nålrädda från början, det är inte kul, okej? Men det ska finnas en tröskel där, det ska vara lite jobbigt. För att börja dopa sig är ingen liten grej. Så jag började med testosteron när jag hade tränat i 4 år. Och jag började på 300 milligram i veckan. Så det var där jag började på den tiden när jag höll på med sånt. Hur slutar man övertänka om partner och liknande grejer? Och eftersom att vi har pratat lite grann tidigare så vet jag ju lite mer om situationen än andra. Men eftersom att du säger övertänka om partner så utgår jag från att du övertänker lite grann om det är rätt för dig, om du har gjort rätt val, om ni ska gå vidare tillsammans och så vidare. Först och främst, jag är ingen relationsexpert. Jag vet ingenting, lyssna inte på mig, jag bara babblar på, jag bara gymbro liksom, lyssna inte på det jag säger. Så här hade jag gjort. Jag hade inte tänkt tillbaka i tiden och tänkt på alla fina stunder och alla fina minnen vi har haft tillsammans. Utan jag hade tänkt fram i tiden och försökt måla upp hur jag tror att framtiden ser ut med denna människan. Och om den framtiden inte är vacker och om det är dåligt väder i bakgrunden av den framtiden och om du inte ser framför dig att det är så som du vill att ditt liv ska se ut, då hade jag börjat ifrågasätta ifall det är rätt person. Jag vill självklart inte sitta här och säga till dig att du ska göra slut med din partner. Men eftersom att vi har skrivit lite grann fram och tillbaka, jag börjar förstå din situation och så vidare. Ibland så är det bara så att man växer ifrån varandra. Ibland så tar livet en åt olika håll. Och om du är ung nu och du redan upplever att du har börjat växa ifrån din partner. Och du dessutom är en kille som mognar senare än vad tjejer mognar. Så kan det hända att det är dags att släppa taget. Men det är du som måste göra det beslutet. Jag kan inte säga det beslutet åt dig. Jag vet ingenting. Det enda jag vet är att om man ifrågasätter någonting, om man börjar ifrågasätta ifall det är rätt beslut eller inte, så är det ofta av en anledning som man ifrågasätter. Och då kan man börja måla upp framtiden. Hur tror jag att framtiden kommer att se ut med denna människan?
Och om det inte ser ljust ut i ens vision så hade jag nog inte dragit ut på det. Kör du marklyft? Har inte sett det på någon video? Skulle vara trevligt att få lite tips där. Jag körde marklyft de första åren som jag gymmade. Och jag körde marklyft varje vecka. Och jag har ett rätt så fint marklyft. Jag skulle säga att jag har faktiskt ett väldigt fint marklyft om jag får säga det själv. Jag kan dra hyfsat tunga vikter. Och jag har även bra drive, om man säger så. Jag har bra drive i glute, hamstrings och ryggen. Och även ifall jag vill kan jag placera vikten. Så jag kan placera att nu ska jag köra ett marklyft för ryggen. Eller nu ska jag köra ett marklyft för hamstrings. Jag är väldigt duktig på att placera vikten med Mind Muscle Connection. Anledningen varför jag inte hade velat göra en video där jag ger ut tips och så vidare är för att jag själv egentligen inte är jättepåläst när det kommer till tips och utförande och så vidare. Jag kan det grundläggande, jag kan vart man ska ha stången i med tyngdpunkten och så vidare, så jag kan det basic. Men jag känner inte att jag är rätt person att prata där när det finns andra personer som kan väldigt mycket mer än mig. Och anledningen varför jag har ett bra marklyft är egentligen bara för att jag har övat mycket och för att jag kanske har lite talang för marklyftet. Anledningen varför ni inte ser mig göra marklyft nu för tiden är för att jag har mer och mer gått ifrån de tunga grundläggande compoundövningarna med tiden. För att jag tänker att om jag ska träna min rygg eller en viss del av ryggen och jag ska använda marklyft för att träna den delen, hur mycket stimulerar jag den delen av ryggen och hur mycket sliter jag ut på hela kroppens centrala nervsystem? Och jag har kommit fram till att jag kan stimulera de olika musklerna med mer isolerande övningar och spara på min återhämtning. Så att jag kan öka volymen och stimulera ännu mer. Självklart så är marklyft ett skitkul lyft. Så att jag gör det ibland. Och ibland så har jag polare som tvingar mig att köra marklyft. Vilket jag tycker är skitkul. Så att ibland kör jag marklyft. Men rent strategiskt för min del när det kommer till hypertrofi och bygga muskler. Så har jag insett att det finns bättre metoder för min del. Det vill säga att träffa mer isolerande. Och efter att man har kört marklyft så är man rätt jäkla sliten. Så jag har valt att prioritera återhämtningsbudgeten till andra lyft. Är du en misfit maniac? It's sick, it's piss. Alltså jag har ju kollat lite grann på de där fucking pajas-människorna på YouTube. Men jag ska erkänna att det var ett tag sedan. Men garanterat att jag är en misfit maniac. Alltså jag... Ja, ni som följer mig vet. Jag är lite så här. Jag kan verka helt normal, bara hålla en helt normal diskussion. Och sen så säger jag någonting som är helt jävla absurt för resten av världen. Eller så gör jag någonting som är helt jävla crazy. Men jag får det att se ut som att det vore normalt. Så jo, jag är definitivt en misfit maniac. Men jag har inte koll på de Delray Misfits-karaktärerna så bra som jag kanske borde. Vad är en gyno-känning? Och hur vet man om man kommer få gyno? Okej, så för er som inte vet, gyno är när män börjar utveckla bröst. Så som kvinnor gör, alltså breast tissue. Och det är i grund och botten egentligen fett. Men det som händer med detta fettet är att det kan stelna och bli lite hårdare. Lite mer fast. Och det vill man självklart inte ska hända som man. Så ofta så händer det i puberteten för unga killar. Eller så händer det många som börjar ta anabola steroider. Jag har aldrig hört termen gynokänning förut så jag kommer gissa lite grann här. Men om man känner att det kliar mycket kring bröstvårtan. Eller om man känner att bröstvårtan är väldigt känslig. Se så här, nu slår jag här, eller hur? Jag känner ingenting. Om jag hade haft på väg att få gyno just nu, då hade jag inte velat klappa så här. Jag hade inte velat gnugga så här. Det hade inte varit särskilt kul. Så det är lite grann sådana saker som man kan hålla utkik för och upptäcka. Sen så kan man också nypa runt bröstvårtan. Om man känner att det är en liten klump där, då är det gyno. Ofta när gyno kommer från början så är det inte så hårt, utan det är lite mer mjukt, lite mjukare där. Och redan då, om man upptäcker att man börjar få gyno, så vill man stoppa det direkt. Man vill inte vänta, man vill ta stopp på det direkt. Och även ifall man är i puberteten och man får detta, så vill du stoppa det direkt. Kort sagt, vad det innebär är att du vill använda en aromatase inhibitor, vilket innebär att du vill sänka kroppens östrogen. Om du tar prestationshöjande preparat så kan du ofta få tag på det på samma ställe där du köper dina preparat. Om du är en tonåring i puberteten som börjar få gyno så är det en lite jobbig situation. För att det inte är helt lätt att få tag på det där och dessutom så är det inte helt lagligt heller. Men jag kan säga så här att om du är i puberteten och du upptäcker att du håller på att få gyno. Fuck lagen, fuck vad de säger, fuck det, skit det. Bara, du kan få hälsoproblem. Alltså lite sämre blodfetter, lite sämre värde där. En liten period för att slippa ha gyno resten av livet är en clear trade-off som jag har tagit alla dagar i veckan. Så tveka inte, okej? Okay? Ta det i dina egna händer om du måste, men ta bort de där jävla bitch-titsen för du vill inte ha det resten av livet. Och sänk hellre östrogenet för tidigt
än för sent. Om du misstänker att du har, om du känner en liten klump där under, eller får du märka att det är lite puffy, lite puffigt där, sänk det hellre för tidigt än för sent. Just nu så är det väldigt demoniserat med aromatized inhibitors, alltså det som sänker östrogenet. Men förut så har det alltid varit standard att när man kurar så kör man det samtidigt. Vilket egentligen låter oss veta att det är inte så jäkla fruktansvärt, utan det är ett verktyg som man kan använda ifall det behövs. Hur känns det i kropp och sinne när man intagit anabola steroider? Tacksam för svar, grym är du. Tack så mycket. Så det finns väldigt många olika preparat som kan få dig att må på väldigt många olika sätt. Så det är en väldigt bred fråga. Men vi snackar allt från att du känner dig till Superman till att du känner att du knappt kan existera och du är en jävla ångestbomb. Så vi har ett helt spektrum av känslor som man kan uppleva. Jag tänker att vi går igenom testosteron för att det är den mest grundläggande fundamentala. De allra flesta känner att man blir lugnare, bekvämare och mer självsäker i sig själv. Och bara allmänt mår bättre. Om vi säger så här, att du kan ha dagar när du mår bra och du kan ha dagar när du mår dåligt. Du kan ha dagar när du går med lite kasad rygg, du kollar helst ner i marken. Och du kan ha dagar när du går upp med bröstet och bara mår bra allmänt. Du vet, livet är bara bra, det bara leker. När man tar testosteron så blir typ alla dagar så. Alla dagar är sådana dagar när du går runt med bröstet uppe. Du är fullständigt medveten om din kompetens, din kapacitet. Och ibland kanske du till och med överskattar den lite grann. För min del när jag höll på med sånt här förut så var effekten att jag är exakt samma människa men med lite högre självförtroende och lite mer målmedveten. Och det är väldigt, väldigt mycket svårare att stoppa mig. Så om jag säger att jag ska göra någonting, jag ska göra det där. Då det ska verkligen vara stora väggar som sätts upp för att jag inte bara ska springa igenom det och göra det ändå. Det blir som att man letar efter möjligheter att lösa problemen snarare än att man letar efter problem att inte följa sina möjligheter. I allmänhet så kan jag säga att det är betydligt mycket fler och betydligt mycket vanligare att man får positiva effekter av testosteron när det kommer till den mentala hälsan. Däremot Trenbolone och Nandrolone, alltså 19-nor receptor, alltså det är en viss gren på steroidsläktträdet. Det snackar vi tren och decka i huvudsak. De kan man må lite konstigt av och de ska man vara försiktig med. De är dessutom, jag ska inte gräva in för djupt på det, men innan man tar någon av de två så bör man göra lite research och man bör vara väldigt vaksam på hur man mår när man tar det. Vad fick dig att börja gymma? Så jag har varit aktiv hela livet, jag har alltid hållit på med någon typ av sport eller någon idrott eller någonting. Ända sedan jag var liten, redan som bebis så tränade min pappa mig. Så att röra mig och att vara medveten om min kropp har alltid varit där. Men sen för ungefär 11 år sedan så fick min pappa en stroke. Och mitt liv vändes upp och ner. Och jag kom av mig, jag slutade träna. Och jag var väldigt deprimerad. Och efter ett tag så blev jag så trött på det för att jag insåg att det behöver komma vidare. Och jag visste också att jag mår mycket bättre när jag tränar än när jag inte tränar. Men jag ville inte gå tillbaka till brottarklubben där jag tränade förut. Eftersom att alla där visste vad som hade hänt och jag ville inte känna att jag skulle behöva prata om det. Eller, du vet, när någonting fruktansvärt har hänt och folk vill att man ska prata om det eller så. Det är som att ögonen vattnas upp direkt. Man har liksom ingen, man har ingen marginal på den fronten. Så jag började gå in i gymmet och leka runt lite grann med vikterna. Och efter en viss tid så frågade jag brorsan efter träningsprogram. Och då var det igång. Och jag mådde mycket bättre. Så iron for the win. Gå in och träna för fan. Du ser mycket smalare ut. Har du deffat? Okej, ska vi säga så här. Jag försöker att se till så att jag håller mitt kroppsfett lägre nu än vad jag har gjort förut, även när jag bulkar. Så att jag vill gärna ligga på ett lågt kroppsfett hela tiden. Och nu när jag gör detta från början, första gången, så att jag alltid låtit min vikt gå upp rätt mycket. Men nu när jag ska göra detta första gången nu, så lägger jag ner mycket energi på att försöka deffa ner mig, ta ner mig till lågt kroppsfett. Och sen min bulk blir egentligen bara att jag tar en liten paus från deffen. Och jag släpper in lite mer cheats här och där. Du vet, jag stoppar in lite gott där, lite gott där, lite gott där. Och sen så går det en månad och jag ställer mig på vågen och jag inser, oj, nu har vikten gått upp, dags att deffa igen. Så just nu så är min deff och sen så är det en liten paus från deffen. Men jag kommer nog aldrig sitta där igen när jag sitter och trycker ner mat för att gå upp i vikt, för att det känns inte rimligt. Alltså om jag gör det så kommer jag bli alldeles för fet, det är bara sanningen. Men jo, jag kan ha tappat lite vikt kanske, men nu är målet att jag alltid ska vara på lågt kroppsfett. Men
Jag tycker att här nu, det är just nu på 80 kilo ungefär, så har jag nog hyfsat smalt ansikte. Och jag gillar smalt ansikte över runt ansikte, om jag får säga vad jag tycker. För min del. Podcasten Bodybuilding och skitsnack. Vad tycker du om den? Kan de sin grej? Kämpa på, Pruski. Bodybuilding och skitsnack. Så jag har lyssnat ungefär en timme totalt. Och det är inte nu nyligen som jag har lyssnat, utan jag har lyssnat lite grann förut så här. Och jag skulle säga generellt sett så är de väldigt duktiga, de är väldigt smarta och de vet vad de snackar om. De är byggare och de är inte dumma i huvudet, verkligen inte. Så generellt sett, ja, de vet vad de snackar om. Jag skulle säga att när det kommer till kosttillskott så hade jag lyssnat på de grabbarna. Jag skulle säga att de kan nog mer än mig där, garanterat. När det kommer till kosten så tror jag nog att man kan lyssna där rätt så säkert också. Och jag tror faktiskt att de allra flesta inom bodybuildingindustrin är överens om hur kosten går till. Och jag tror att de allra flesta vet hur det är. Men när det kommer till träning så finns det vissa saker där jag inte riktigt håller med. Men det är såna saker, alltså. Jag lyssnar, jag sitter och håller med, jag sitter och nickar och tänker det där stämmer. Och sen så bara droppar de in någonting och jag bara tänker, vad fan säger du, mannen? Jag håller inte med. Så generellt sett så tror jag att de kan vara de snackar om. Men det finns områden inom träning där jag inte håller med. Vilket är en bra sak, för det innebär egentligen bara att ingen kopierar någon annan. Utan vi alla har våra egna hjärnor som vi använder. Åsikter om organskydd för att förebygga problem med blodfetter, blodtryck etc. Okej, men det är perfekt efter förra frågan. Gå och lyssna på grabbarna på bodybuilding och skitsnack, för de är garanterat duktigare än mig på den frågan. Kosttillskott är inte mitt starkaste ämne, så jag tänker inte sitta här och försvara eller förespråka eller säga att det slösar i mig. Jag tänker inte lägga mig in i någonting där. Gå och lyssna på grabbarna på bodybuilding och skitsnack, de vet säkert bättre. Om de har något sånt avsnitt. Jag hoppas det, för det är faktiskt någonting de borde lägga lite vikt på. Ser de aldrig köra RDLs? Eller stiff leg deadlift och så vidare? Någon skada som hindrar dig från att köra tunga övningar för hams och glutes? Jag kan köra det. Jag kan köra det, inga problem. Jag kan köra alla möjliga olika varianter. Jag bara har inte velat prioritera en så stor del av min återhämtningsbudget för en sådan övning. Och om jag vill träna baksidan, då fokuserar jag gärna mer på hamstringsen än på glutsen. Och i huvudsak så tror jag att det är smart att lägga lite mer fokus på curlandet. Alltså att curla med benet snarare än hip hinge rörelser för hamstrings. Alltså båda två funkar ju uppenbarligen. Men jag curlar hellre. Det är samma sak som för biceps. Alltså det bästa sättet att bygga biceps är en curl. Även fast man tekniskt sett kortar ner bicepsen när man lyfter upp armen också. Och lite grann liknande är det när det kommer till hamstrings. Så att jag curlar hellre för mina hamstrings. Och när det kommer till hip hinge-delen så känner jag att jag får med det rätt bra i benpress eller knäböj. Så egentligen så har det bara med prioriteringar i återhämtningsbudgeten att göra. Och jag prioriterar det inte så jättehögt. Hur fick du till gyno-operationen? Osäker om jag har lite gyno på grund av bassgrejer. Alltså jag kan säga bass... Både jag och Bass har opererat bort vår gyno. Jag gjorde det. Nu ska jag vara helt ärlig, att jag aldrig sagt förut. Jag opererade bort gynon som jag hade från puberteten. När jag i princip hade bestämt mig för att jag skulle gå över till den mörka sidan och börja ta grejer. Så ville jag ta bort gynon redan innan. Så att det skulle vara överstökat. Vilket jag nu i efterhand tänker att det kanske inte var den smartaste strategin. Det kanske hade funnits bättre strategier. Men det var så jag gjorde det. Jag ångrar verkligen inte att jag gjorde gyno-operationen. Det var värt varenda krona, det blev bra resultat och jag känner ingen osäkerhet om jag ska ta på mig en vit t-shirt eller någonting för att tänk så sticker mina nipples ut liksom. Nej, allt sånt där är borta, jag ångrar ingenting och det var värt varenda krona. Hur mycket det kostar minns jag inte. Och killen, jag får den frågan rätt ofta, vart jag gjorde det och så vidare. Och gubben som gjorde den operationen är inte kvar. Så jag kan inte säga om något ställe är bra eller dåligt. Eftersom att gubben som gjorde operationen på mig inte längre jobbar. Hur fick du till gyno-operationen? Vet jag inte riktigt. Jag förstår inte riktigt frågan. Men där har det lite allmänt om gyno. Hur mycket kostade gyno-operationen? Alltså jag minns inte. Jag får den frågan hela tiden. Men jag minns inte. Jag försöker. Men anledningen varför jag inte vågar svara är för att det känns som att det kan hända att jag bara hittar på en siffra. Så jag minns inte. Jag önskar att jag kunde svara, men det är knappast relevant längre, för det var ett tag sedan. Är det värt att operera även om man bara har lite gyno? Alltså jag tyckte det var värt operationen, men i slutet av dagen så handlade det om din känsla.
om du tycker att du kan gå runt med en vit tisha och gynon inte stör dig, eller ifall du känner att du kan gå på stranden och det gör dig ingenting, varför ska du ta bort det? Då är det skitsamma. Men för min del, jag är ingen insecure kille i allmänhet. Alltså jag har gjort bort mig så mycket genom mitt liv och jag har bara släppt det och gått vidare. Så jag är ingen insecure människa i allmänhet. Och ändå så tyckte jag att det var värt det, att göra operationen. Så jag skulle säga att i allmänhet så skulle jag säga att det verkligen, verkligen är värt det. Och att man ska ha väldigt mycket otur med att få fula ärr om det inte ska vara värt det. Så jag skulle säga att det var värt varenda krona, för min del. Sen så får du själv avgöra, liksom, för det är ju en estetisk operation. Eller kosmetisk, eller vad man nu säger. Det är i alla fall för utseendet. Det är ju ingen, du opererar ju inte dig för att typ hälsan, utan du opererar ju dig för att se bättre ut. Och därför så måste man själv avgöra om man tycker det är värt det eller inte. Hur tycker du att din YouTube-kanal påverkar din fitnessutveckling? Hjälper, skälper det eller bägge? Det, alltså generellt sett, min kost är på plats oavsett. Så det ändras ingenting. Utan det enda som eventuellt ändras, det är egentligen träningen, för att jag filmar i gymmet. Och om det är någonting som ändrats lite grann, så är det kanske det att jag inte springer runt mellan olika platser. Så säg förut kanske jag gjorde ett superset när jag körde en maskin där i gymmet och en annan maskin där i gymmet. Det gör jag inte längre för att kameran är med. Men generellt sett i stora drag så är det faktiskt precis samma sak. Och jag känner att det hade varit lite fake om jag ändrade min kost och träning bara för att jag höll på med YouTube. Utan det jag gör, det är inte att försöka visa vad jag tror att folk vill se, utan jag visar faktiskt vad jag gör. Men det har nog påverkat också lite grann gällande tävling. Det känns att det hade varit roligare att tävla med YouTube-kanalen. När man får dokumentera allting och så vidare. Samtidigt som jag känner en viss press för att jag anser mig själv egentligen har rätt goda möjligheter för att tävla. Och det känns som att det kan bli jävligt pinsamt om jag förlorar när jag tävlar, om jag filmar. Vilket har hänt förut och ja, det suger. Jag har tränat i 4 månader. Ska jag börja deffa eller ska jag börja bulka? Jag är skinny fat. Okej, vilket svar jag än ger på denna frågan så kommer det finnas folk som säger nej, nej, det är helt fel, det är helt fel. För att det finns argument för både och. Jag skulle säga så här, att om ditt mål är att fixa ditt utseende eller fixa din fitness eller fixa din hälsa. Så att ditt mål är inte specifikt att jag ska bli stark, utan målet är hälsa och utseende. Då hade jag börjat med att deffa, tveklöst, varje gång. Och det är av 2 anledningar. Först och främst så kommer du få resultat snabbare. För det går snabbare att bränna fett än att bygga muskler. Och om du upptäcker redan tidigt att oj, jag ser bättre ut nu när jag tränar. Kolla, nu har jag min bicepsådra, den hade jag inte förut. Och du kanske får en första positiv upplevelse på stranden att du ser bra ut. Då kommer det trigga igång ditt dopaminsystem och det kommer väl att fortsätta. Så i början så är det väldigt viktigt att man får resultat och att man faktiskt märker att det gör skillnad för att man ska väl att fortsätta. Och därför så tycker jag att man borde deffa före man bulkar. För att man får tydligare resultat och man blir mer triggad att välja fortsätta och hämta ännu mer resultat. Det är väldigt viktigt att man får rätt på belöningssystemet. Att man känner att arbetet man lägger in faktiskt ger resultat. Och därför så tycker jag att man borde deffa först. Dessutom i längden så är målet att pendla mellan upp och ner på deff och bulk mellan lågt kroppsfett. Så det är bättre att pendla mellan 6% kroppsfett och 12% kroppsfett upp och ner. Än att pendla mellan 15% kroppsfett och 20% kroppsfett upp och ner. Och därför så är det smart att sätta sig själv på ett lågt kroppsfett redan från början. Så jag skulle säga deffa före du bulkar. Vem ser du upp till? Jag har sett upp till min pappa hela mitt liv. Min pappa har alltid varit det största som finns. Sen efter det som hände. Så skulle jag nog säga att jag ser inte upp till en verklig människa som finns i verkligheten. Utan jag ser upp till personen jag vill bli. Så vem jag än vill bli, vad jag än vill bli, den stora, den bättre, den styggare, den starkare varianten av mig, den personen ser jag upp till. För dit kan jag faktiskt jobba mig, dit kan jag faktiskt nå, dit kan jag faktiskt bli, och den människan ska jag faktiskt bli. Men det finns ingen anledning för mig att se upp till en person som har drag eller karaktär som jag inte kommer kunna få, som inte stämmer överens med mig. Så jag ser upp till en vision av mig själv i framtiden. En bättre version av mig själv skulle jag säga. Det är vad jag ser upp till. Snälla, starta en podcast. Eller fortsätt med större podden. Alltså jag vill verkligen starta en podcast. Det är kul att du också vill. Jag vill verkligen starta en podcast. Eller fortsätta med större podden.
Men om jag ska göra det, då måste det vara minst ett avsnitt i veckan. Och det måste vara kontinuerligt. Och jag vill göra podden med någon annan. Jag vill inte sitta där ensam och ska prata ensam i en podcast. Utan jag vill göra det med någon annan. Och att hitta någon som både är kul och duktig på att prata. Och som dessutom inte säger, vi knuffar det till den tiden. Eller vi tar det på den tiden. Eller vi tar det på måndag. Eller, hej du, det har kommit upp någonting. Jag kan inte göra det denna veckan. Alltså jag kan inte ta sånt skit. Alltså jag måste träffa någon som faktiskt först och främst är duktig på att prata. Som är kul att prata med. Och sen dessutom någon som inte bara bailar efter tredje veckan. Utan jag behöver någon som jag kan lita på kommer komma. Och någon som jag vet kommer vara duktig. Och sådana människor är sällsynta. Bästa anime-serien. Alltså jag är ju fan av både One Piece och Naruto. Väldigt liknande, men av olika anledningar. Naruto älskar jag för att det är principen att han har ett monster på insidan som man inte kan kontrollera. Och hela utvecklingen av serien bygger på hur han ska komma överens med demonen på insidan. Och när han inser att lösningen inte är att se monstret som en motståndare, utan att lösningen är att komma överens med monstret och älska monstret, då vinner han. Så det älskar jag. Jag gillar Naruto. Dessutom så älskar jag One Piece. Och egentligen grejen jag älskar med One Piece är att huvudkaraktären har en mål, en vision. Och alla säger till honom att han är dum i huvudet. Men han väljer att inte lyssna på dem. Han väljer att inte ens fatta. Så att man säger, du kommer aldrig göra det där. Då säger han, va? Du vet, han fattar liksom inte. Och det älskar jag för att han bara följer sin vision. Han bara följer sitt mål. Han har redan bestämt sig. Och det finns ingenting någon kan göra eller säga till honom för att han ska ändra på det. Så därför så älskar jag One Piece. Han har liksom bestämt sig och han är villig att dö på vägen för att ta sig dit han vill ta sig. Och det är väldigt inspirerande för mig och det är väldigt motiverande för mig. Så jag älskar One Piece också. Kom upp till Stockholm så gör vi en collab. Det hade varit fett. Jag har faktiskt flera som drar mig till Stockholm. Så jag hade verkligen velat komma upp till Stockholm och göra lite collabs. En helg kanske jag drar. Och så kör vi collab. Och så ska jag skriva till alla andra också. För att jag, eller alla andra, men ska jag skriva till andra som jag hade velat göra collabs med också. Så en helg när det finns lite marginal ekonomiskt så hade jag velat komma upp till Stockholm och göra lite collabs. Och kolla så man kan lösa något boende också. All right, tack för idag. Det var allt. Jag hoppas att du gillade Q&A-avsnittet. Gilla gärna videon och prenumerera på kanalen för att hänga med på det dagliga stålet. Vi syns i nästa. Puss!